Hej och välkomna till min kanal och en ny video. I dagens video tänkte jag öppna lite paket tillsammans med er. Jag har både lite nytt smink och hudvård här framför mig, lite nylanseringar och lite gott och blandat. Och om det är något speciellt från den här videon som du vill att jag ska recensera, om jag ska göra en reel på Instagram, en video på TikTok, en video här på YouTube, så bara kommentera det här nedanför i kommentarsfältet så ska jag försöka ordna en sån till er. Och jag tänkte att vi tar och sätter igång. Vi kan starta med Milly Cosmetics. Det här kom såklart i ett paket, men jag har redan kastat själva paketet, men jag har inte riktigt sett vad som är inuti. Jag fick i alla fall, det var inslaget så här, en stor pussmun. Och för er som inte känner till det här märket så är Milly Cosmetics, det är grundat av samma person som grundade Makeup Store. Ska vara högkvalitativt smink. Jag har testat deras ögonskuggspalett tidigare som var jättefin. Och nu har jag fått testa lite fler produkter, eller ska testa. Så dels så har vi deras CC Dream Cream. Det här är en CC-cream helt enkelt. Som jag tror att den ska ge en del lyster, kännas väldigt lätt på huden och jämna ut hudtonen. Och sen så fick jag även deras Dewy Cover i färgen Fair. Det här är en concealer. Så det första var en sån här cushion foundation som det kallas för. Och sen så är det då en concealer som också ska ljusa upp. Den här är väldigt ljus. Ja, jag får helt enkelt testa och se. Det här var i färgen Fair. Det är generellt sett väldigt svårt tycker jag när man beställer saker via nätet att se vilken färg som det är i verkligheten. Men jag hoppas att jag ska få det här att fungera i alla fall. Tänkte för att när jag skulle öppna deras sån här cushion foundation. Så det kommer ju så här i en liten förpackning med en spegel som nu är skyddad, ser jag. Och så är det en liten puff som man kan applicera den här produkten med om man vill det. Jag kan öppna den här för jag tänker att jag ska testa den här inom kort. Precis, det är som en liten kudde här på insidan också. Och sen så när man pressar antingen den här svampen som tillhör eller din egen svamp eller borste eller vad den föredrar. Man trycker emot så kommer liksom färg ut genom här, den här förpackningen. Och så kan man bara applicera den som vanligt. Och såna här är väldigt smidiga för att liksom resa eller ha med sig i handväskan. Så det ska bli spännande att testa den här som jag då fick i färgen 08. Så har vi deras bronzer i färgen Chocolate Dream. Jag tror att det är en matt puderbronzer, ska vi se. Precis, alla kommer i lite samma stil, samma förpackning. Ska vara ärlig så tycker jag inte att förpackningen är den finaste i plast. Den ser lite billig ut, den känns lite billig faktiskt. De är väldigt lätta med förpackningarna. Men det lilla jag har testat så har alltså produktkvaliteten har varit väldigt hög. Men förpackningen är inte min favorit. Lite så här tjock också, tar mycket plats. Sen så har vi deras blush matte soft. Jag tror att soft är färgen. Jag tror att den här också ska vara ganska så matt i formen. Jag ska se. Minns inte riktigt vad det är jag har beställt hem. Jag har ju då gått igenom deras sortiment för att se vad som ser mest spännande ut. Men precis, det här är en ganska så neutral blush som jag brukar tycka om. Som liksom passar väldigt bra ihop med bronzer. Så här har jag då lite basprodukter och så har jag deras ögonskugga sedan tidigare. Så att jag tänkte att jag ska ta och sminka mig med det här och se om jag kan hitta någon ny favorit från märket. Nästa paket är ett utskick från Polhem. Det här är lite, jag vet inte om det är nyheter, men det är i alla fall från Mario Badescu. Står att de vill önska mig en fin avslutning på sommaren. Så det är ju väldigt trevligt. Ska vi se vad som är i. Det är det är deras Mineral Sunscreen. Väldigt spännande, det har jag inte testat. För mig är Mario Badescu mest känd för att de hade en sån här spot concealer. En rosa liten flaska som var populär för 10 år sedan. Som man liksom tog på sina finnar för att de skulle torka ut. Annars har jag inte testat så mycket. Men så har vi deras Hyaluronic Dew Drops. Så återfuktande ansiktsserum. Vi har deras lip balm. Och den här har jag faktiskt testat förut. Deras facial spray with aloe, cucumber and green tea. Jag har i och för sig haft den som var med lavendel. De har olika så här lugnande och återfuktande ansiktsmistar. Och sen så var det en fin liten, lite så här somrig necessär. Den här tycker jag väldigt mycket om. Härligt. Så lite nyheter från märket helt enkelt. Det är bara den här som jag har testat sedan tidigare. Så att kul att testa det. Och solskydd behöver man ju året om. Även om vädret är lite ostabilt nu för tiden. Så är det väldigt viktigt att ha det under sitt smink. Så kul att testa det här. Sen la jag in en ganska stor beställning från Beauty Act. Det var jättelänge sedan jag beställde därifrån. Förut beställde jag därifrån allt för ofta, för de får in väldigt många spännande märken som jag inte ser så många andra ställen, och så har de sitt eget märke också, så att
Jag har lagt en jättestor beställning som jag ska ta och packa upp här och visa för er vad det är som jag har beställt hem. Det är väldigt mycket smink helt enkelt. Den produkten är väldigt stor. Det här är deras Prisma 12-piece travel brushet with holder. Så det är 12 olika borstar, sminkborstar med en hållare. Så det är lite blushborste, det är till ögonen, någon allround borste, foundation. Det verkar verkligen vara allt i ett och det här var väldigt, väldigt prisvärt. Det är väl deras egna märke. Så ja, jag betalade inte många kronor för den här. Så vi får se hur kvaliteten är. Jag hoppas ju såklart att de ska vara bra trots allt. Väldigt så här klassisk svart behållare. Ett BF Beauty Act. Den här är ju väldigt smidig när man reser eller bara generellt till förvaring. Vi får se hur de ser ut på insidan då. Mm. På insidan så är det ganska färgglada Prisma borstar alltså. Så det är lite blandat med borstar till ansiktet och mindre till ögonskuggor. Så att de ska testa inom kort. Sen så köpte deras lip balm i tre olika färger. Så vi har strawberry, det är alltså färgade återfuktade läppbalsam. Så vi har strawberry. Vi har coconut and vanilla. Mm, doftar gott. Och sen så har vi cherry. Den här är lite mer mörkröd. Ja. Jag tror att de här ger en ganska diskret färg på läpparna eftersom att det är ett läppbalsam. Men det är lite olika undertoner och för att göra läpparna lite mer festliga. Sen så har vi ett märke som jag är väldigt nyfiken på sen, ja, men sen en stund tillbaka. Det är Made by Mitchell som jag har hört jättemycket bra om. Det här är deras Gel Glaze Cream Eyeshadow. Precis, i färgen Light It Up. Och Bronze and Buff. Och jag såg en som använde de här. Bara svepte över hela ögonlocket. Och det var så otroligt fint. Det gav en väldigt mycket lyster. Det var nästan en sån här, nästan såg ut som en blöt ögonskugga. Så att jag har höga förväntningar på de här. Jag hoppas att de ska vara väldigt fina. Så en är då väldigt bronsig. Ska vi se. Jag vill testa dem inom kort så jag tar och bryter den här förslutningen. Ska säga. Mm, spännande. Väldigt bronsig men såg så fin ut på henne. Jag såg bara en väldigt så här kort TikTok-video. Shorts kallas de väl för. Har inte varit så cool att använda dem själv. Och sen så har vi den som är lite mer persiko champagnefärgad ska vi se. Mm. Jag tror inte man ser så mycket här men de här ska vara så otroliga på. Jag tar inte svart som idag men jag kommer absolut ta och sminka mig med allt det här inom kort på någon av mina sociala medier. Jag har inte bestämt vilken kanal än men samma märke fast deras Gel Cream Cream Eyeshadow i färgen Gummy Bear. Den här jag ska ha lite annorlunda konsistens och den här ska vara ljusrosa. Men tanken är återigen att man egentligen bara ska kunna gå in med en färg och sen så ska man vara färdig i stort sett. Så det ska gå liksom fort. Den här vill göra sig fin. Mm, verkligen rosa. Isig. Häftig. Den här tror jag är jättefin, speciellt på vinterhalvåret när man är lite ljusare generellt i tonerna. Och sen så köpte vi deras Liquid Cream Blush i två olika färger. Ska öppna dem och se hur de ser ut. Sen så köpte deras Lip Balm i tre olika färger. Så vi har Strawberry, det är alltså färgade återfuktade läppbalsam. Så vi har Strawberry. Vi har Coconut and Vanilla. Mm, doftar gott. Och sen så har vi cherry. Den här är lite mer mörkröd. Ja. Jag tror att de här ger en ganska diskret färg på läpparna eftersom att det är ett läppbalsam. Men det är lite olika undertoner och för att göra läpparna lite mer festliga. Sen så har vi ett märke som jag är väldigt nyfiken på sen, ja, men sen en stund tillbaka. Det är Made by Mitchell som jag har hört jättemycket bra om. Det här är deras Gel Glaze Cream Eyeshadow. Precis, i färgen Light It Up. Och Bronze and Buff. Och jag såg en som använde de här. Bara svepte över hela ögonlocket. Och det var så otroligt fint. Det gav en väldigt mycket lyster. Det var nästan en sån här, nästan såg ut som en blöt ögonskugga. Så att jag har höga förväntningar på de här. Jag hoppas att de ska vara väldigt fina. Så en är då väldigt bronsig. Ska vi se. Jag vill testa dem här inom kort så jag tar och bryter den här förslutningen. Jag ska säga. Mm, spännande. Väldigt bronsig men såg så fin ut på henne. Jag såg bara en väldigt så här kort TikTok-video. Shorts kallas de väl för. Har inte varit så cool att använda dem själv. Och sen så har vi den som är lite mer persiko champagnefärgad ska vi se. Mm. Jag tror inte man ser så mycket här men de här ska vara så otroliga på. Jag tar inte svart som idag men jag kommer absolut ta och sminka mig
med allt det här inom kort på någon av mina sociala medier. Jag har inte bestämt vilken kanal än, men samma märke fast deras Gel Cream Cream Eyeshadow i färgen Gummy Bear. Den här jag ska ha lite annorlunda konsistens och den här ska vara ljusrosa. Men tanken är återigen att man egentligen bara ska kunna gå in med en färg och sen så ska man vara färdig i stort sett. Så att det ska gå liksom fort. Den vill göra sig fin. Verkligen rosa. Isig. Häftig. Den här tror jag är jättefin, speciellt på vinterhalvåret när man är lite ljusare generellt i tonerna. Och sen så köpte vi deras, eller jag, deras Liquid Cream Blush i två olika färger. Ska öppna dem och se hur de ser ut. För en peaches som ser ut att vara ganska persikofärgad och sen spring som är lite ljusare. Jag tror inte man ser så himla mycket i förpackningen, men ska vi ta öppna. Spännande. Får se hur pass pigmenterade de här är. Jag har ingen aning, jag har inte sett någon använda de här, men det var bra pris. Jag älskar att testa nytt smink, så jag ville bara beställa allt möjligt nytt som jag såg helt enkelt. Så har vi även Beauty Acts Highlighter Palette. Det är inte så ofta jag köper highlighters för tiden, men jag såg återigen en som testade de här på YouTube. Och det såg så otroligt fint ut. Det var liksom väldigt mycket lyster och inte så mycket skimmer. Så att jag blev nyfiken att testa den här jag också. Och den här paletten heter då Peachy Glow Highlighter Palette. Den har tre olika stora skimmerkuber här. Och en liten spegel. Så ja, jag hoppas verkligen att de här är fina. Det är kul att det är lite olika nyanser så man kan variera utifrån men, hur brun man är, vilket annat smink man har, lite vad man är sugen på helt enkelt. Eller bara matcha, mixmatcha. Sen har vi Danessa Myricks och återigen supernyfiken på det här märket. Det här är deras Yummy Skin Blurring Balm Powder i färgen Flush. Så jag ska då vara, nej, Rose and Brunch. Så jag ska då vara en kräm blush som också har den här som är en svensk patenterad uppfinning, det som kallas för Upsalite. Precis, det här är ett svenskt patentat. Det är Paulina som var först med att använda Upsalite och de har i deras powder som var ett väldigt väldigt populärt setting powder som jag tyvärr inte har testat. Men det som det här ska göra då, det ska verkligen ska jämna ut hudtonen och ge väldigt väldigt slät och fin canvas. Och tydligen då så ska det vara lite samma sak med den här blushen, att den ska liksom jämna ut hudtonen, släta ut, ni vet, porer och sånt. Så att det ska bli jättespännande att testa den här. Precis, man skruvar upp den, vad roligt och vanligt. Det ser också jättefin ut och ska gå att använda både på kind och på läppar. Den ser jättefin ut verkligen. Så den är också supernyfiken på. Det här är såna märken som sagt, jag har sett dem länge på framförallt amerikanska kanaler, men jag har inte testat det själv. Och sen så har vi en ögonskugga från Little Cosmetics i färgen Magnetic. Så här är en multichrome skugga, precis. Den här ska skifta i massa olika häftiga nyanser. Jag vågar knappt ta ut den. Men om ni ser att den skiftar liksom i blått, lila, lite gul, lite vitt. Massa olika nyanser. Så jag tror att den här kan vara jätte häftig på ögonen. Superkul. Det är sån här, så lite samma sak här, att man kan bara svepa den över hela ögonlocket och sen så beroende på hur ljuset träffar så ser det ut som att man har massa olika skuggor. Så det här kommer också testa inom kort som jag nämnde. Så sista paketet för idag kommer från Hey Agency och Vanilla & Co. Vanilla & Co är ett märke som jag har tyckt jättemycket om i många år och har kommit till Lyko, ja det var en stund sedan. Jag tror att det bara, eller det kan vara att de börjar säljas på flera hemsidor nu, men Lyko i alla fall först med att ta in de här. Och ja, de är ju kända för sin balmrengöring och nu har de lanserat en limiterad gåvobox. Och det som är i här då, det är dels deras superkända cleansing balm, men i en sån här marble förpackning. Så den ser så otroligt fin ut. Guldlock och så marmorerat här i rosa. Samma marmorförpackning är det på deras foam cleanser. Och sen så har de ett sött, undrar vad det är, en ansiktsrengöring? Eller vad är det för någonting? Ett hårband.
Ett supermjukt litet hårband. I rosa som ska passa. Samma toner. Precis, och så kommer det med en spate till och ett liksom extra lock. Så det är väldigt, väldigt smidigt. Och men den här borrinjöringen, den finns ju massa olika versioner sen innan. Det finns som är mer näringsgivande eller djuprengörande för olika hudtyper. Och det är så otroligt effektivt till att ta bort smuts, smink, solskydd, allt möjligt. Så att, superkul. De har ju nu då väldigt, väldigt fina att ta fram med den här marmoreffekten. Men ja, verkar vara en limiterad upplaga, så jag skulle spana in dem här på Lyko om du vill testa dem, för de är absolut värda att testa. Det var alla produkter för den här gången. Lite mindre än vad det har varit den senaste tiden. Jag har beställt hem så mycket så att det kommer komma väldigt mycket. Testa nytt smink, testa ny hudvård. Det kommer komma lite bästa produkterna hittills i år och så vidare. Så håll utkik efter det. Men ja, om det är något speciellt som sagt som du vill att jag ska testa först eller recensera på någon av mina sociala medier, så kommentera det, så ska jag ordna det. Och sen så hoppas jag att vi syns snart igen. Hejdå!